Jag tycker att vi har fått en bra etablering trots den sena sådden och det dåliga hösten. Vi hade en väldigt blöt höst. Så er vi kommet i gang med Tour de Farm igen, og denne sæson der skal vi jo rundt og kigge både til danske og svenske landmænd. Hvor er vi taget hen i dag, Henrik? Jamen i dag er vi taget til Sverige. Ja. Vi tager op til noget, der hedder Västerås. Der bor Johan op. Og for lige at forklare, hvor Västerås ligger, jamen, så er det 650 km fra Øresundsbroen. Ja. Faktisk lige op under Stockholm, sådan 100 km under Stockholm. Ja. Så har vi også kommet godt nord på i forhold til at dyrke vintersæsonsafgrøder, som vi også skal ud og kigge på nogle Havino-marker her bagefter. Det må vi sige. De bliver testet heroppe i den ende her. Men det bliver spændende at se. Ja, absolut. Ja, välkomna. Ni har kommit till Mycklinge lantbruk utanför Västerås. 10 mil från Stockholm. Så att vi bedriver växtodling här och grisuppfödning. Och säljer bort 9000 smågrisar utöver det. Spannmålsodlingen och växtodlingen består av 600 hektar. Vi har ungefär... Ja, huvuddelen är spannmålsbaserat för grismat, grisfoder. Men sen har vi avbrottsgrödor som höstraps och sen har vi också höstkornet som kommer in där. Där vi blir en förfrukt till höstrapsen där vi kan komma i tidigt med rapsen. Hur ser en god dag ut, om man sen ska förklara vad det är? Det är en god dag, det är när det får flyta på och man får bruka jorden och det går bra. Och växtligheten, att det växer och att jorden mår bra, att det har en god jordhälsa och att man ser att det är, man får fina skördar. Det är tillfredsställande att det levererar. Hur syns du hybridvinterbyggen passar in i din bedrift? Den är bra, den ger oss tidig halm och tidig korn. Alltså tidig spannmål in till lager. Det har varit utmaningar med väder och klimat och torka nu 2018 och 2023. Så vi kom i marken. Det är Galileo, SY Galileo som du har stående här i fältet. Hvordan har du kommit fram till det punkt nu? Vi har här haft ärtor som förfrukt och vi har plöjt efter dem, för vi hade ett väldigt blöt höst som vi pratade om förut. Det var en besvärlig höst, vi behövde plöja, annars gör vi normalt inte så. Men sen kommer vi in med sådden 2 veckor för sent egentligen, men vi chansade och sådde ändå. Det var en höst där man... Ja, för att få ner någon höstgröda så tryckte vi på. Vi hade utsädet hemma och bestämt oss och då kör vi. Så vi sådde den 12 september cirka. Och det optimala såtidpunkten i det här området är ju 25 augusti. Så vi försöker att få ha det nere innan augusti är slut. Men det gick inte. Och vi sådde 160 plantor per kvadrat och vi har 140 kvar nu. Ungefär 550 skott. Och jag tycker att vi har fått en bra etablering trots den sena sådden och det dåliga hösten. Vi hade en väldigt blöt höst. Så att vi har en rätt så god rotutveckling. Där vi ser att det är ett gott liv. Det är några flotta plantor, ikke også? Det du kan se det är också att du har fått en sådd helt korrekt i såddjupen, ikke også? Perfekt. Det har du, fordi det, og det är något det där främmer. Det främmer faktiskt sidskudsdannelsen här, ikke også? Skuddene. Så det är flott. Ingen konkurrent. Ja, vi har en sån. Du kan godt se her, der har du 1, 2, 3, 4. Du har sådan set 5 sideskud her, som alle sammen vil blive til noget, ikke også? Altså, en flot, flot plante, det vil sige. Meget flot plante. Så fik vi kigget lidt på Havito her hos Johan i Västerås. Det ser rigtig fint ud, og der er rigtig godt potentiale i marken endnu. Næste gang så tager vi til Danmark og igen kigger på noget Havito midt i maj. Det bliver spændende at se, om vi kan se lidt forskel dertil. Vi ses!